mina kompisar, det var ett bra tag sen. Men nu är jag tillbaka och jag tänkte vi kör lite Heja Gay-tema. Ni vet. Så, nej, men jag tänkte i alla fall att vi kör lite så här att jag säger några saker som är lite bögiga. Det är väl kul. Jag tycker det ser roligt ut att typ så här. Vad tycker ni om min nya sätta? It looks fabulous, right? Nej, men i alla fall. Idag tänkte jag när vi kör 5 saker som bevisar att du är bög. Let's go! Om du äger en tröja som ser ut så här. Om du tittar på en film du egentligen inte är intresserad av, men du gör det enbart för att se Zac Efron naken. Om du hittat denna video genom att söka på 5 saker som bevisar att du är bög. Om dina tjejkompisar byter om även om du är i samma rum. Om du är orolig för byxorna som du har på dig just nu får din rumpa att se platt ut. Det där var sådana där saker som man kan tro att man är bög. Och ja, troligtvis om du tänker på någon av de här grejerna så är du troligtvis det. Men det bevisar ingenting. Så fortsätt vara den du är och vad som du vill vara och allt sånt där jabbelidabbelidu. Så ses vi igen nästa vecka och ni får det bra så länge och pusselipuss och allt sånt där. Och så kom ihåg att för varje gång någon trycker på prenumerera-knappen, vart det nu än är jag glömt bort, så kommer en ny bög ut i garderoben. Vi ses snart igen. Hejdå!